Waka waka waka. Hey. Så med ramarna. Should I then? What? Julie, så säg ett live. Så säg ett annat, jag vet inte. Jag kommer lite till det här. Säg en på ett till engelska till en annan. Det är det. Att jag är helt ekipad på YouTube. Så säg det. Hello? Hello, what's up? What's up? Can you sub on my YouTube channel? Subscribe on your YouTube channel? Yes. Okay, if you get the win now, yes. Yes. Okay, let's get the win. Can I say my name on Fortnite? Yeah, what's your name? YouTube. Axel. Yeah, what's your name on Axel? Yeah. L. L. Lurmo. L. U. L. U. R. R. E. E. M. M. O. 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 Where are you from? What kind of name is that? I'm from Sweden. I actually Lurmo. Aha, from Sweden. I work for a Swedish company. Oh, nice. Can you subscribe? Yeah, I will. Bye, Zoe. Why the others land somewhere else? Why? What you say? Why the other team player, other place, not in Holly? I don't know. I can take his. What? Hi, Swoss. Where you do come from? Germany. Nice. Yes, yes, yes. Can you see my live? On YouTube.
yes. I didn't put it in yet. I'll do it after this. Alright. Are you good in Fortnite? No. Very good. Me too. Flashes. I think I'm Han kommer inte subba på dig. Ja, jag vet. Så var du, William? William. Win this game. Yeah, let's win. How old are you? I'm 25. And you? 12. Oh, you're young. Yes. Will you have this? Oh, that's all he got. PlayStation. Oh, I. You? I play on PlayStation. Okay. But my mom, I play on PlayStation. Okay. Where's your teammate? Ah, there. Take a big shield. Yep. Not a big shield here.
You see people? No. Helicopter? Flash this. I cannot hold. For taking the stream, leaving the like or Seba. Knock one. Good. He finished me. To take down. He pushed you. Oh. It's more teams. Yes. No chance. Fuck this, man. Streamen. Skriv något i chatten, det är folk inne. Hallå Viggo. Hallå Axel. Vill du spela? Jag håller på att få Aquaman. Det är en soja. Kan du hjälpa mig att få den? Men du kan bara söka på Kevin Stead, det är hans senaste video. Men jag vill inte... Kan du hjälpa mig snälla? Du ska rida på en haj runt Sweaty Sands. Fånga upp en slurpfish och... en flopper. Ja. Och så, men kan, du kan väl söka på Kevster? Aj. Men kan vi inte göra den tillsammans? Men jag har redan fått det. Kommer du ihåg, jag gjorde ju Deadpool challenge med dig. Ja men... Ja. Ska vi vara hemma? Men kan du hjälpa mig med den? Snälla. Vad heter det? Men man ska, vad heter det? Men jag hinner inte för jag ska dra nu. Nu? Ja. Men vill inte du spela med mig? Men, jo, jag vill men jag kan inte för jag måste dra. Okej. Men jag försöker väl göra dem för att se vad jag kan. Du kan söka på Kevster annars. Hej då. Hej då.
joina dem. Men kan du göra private och kicka dem då? Åh oh, jävla, helt på alla. Vad fan är han? Jag ska se här. Det är jobbigt när det är ingen som är online. Som ingen jag kan spela med. Jag ska fråga om han kan... kan du kolla på min stream då? Hej, tja. Ja, du får mig. Det är bara att adda mig. Skriv mitt namn i chatten. Där. Upp mot. Ja, du kommer att köra. Jag skriver i chatten. Du kommer att adda mig. Så kör vi. Ja. Så ser jag här. Vad heter du på Fortnite? Kevin. Vi kan köra typ duo. Om du vill. Skinner har addat mig. Alla. Charlinus. Vill du köra med oss? Jag och en till ska köra, vill du vara med? Kom någon till. Ja. Hej vänner. Menar du på Fortnite eller på riktigt? Eller vi är vänner. Det beror ju på. Ja. Är inte du mat? Jo, det är det. Ja, vi är vänner på det. Eller jag tror det. Jag tror vi är det. Jag vet inte. För vi spelar. Kunde du adda mig? Eloribo. Ribia. Vad heter det? Eller kanske inte. Vad heter du då? Eller kan du adda mig? Charlie. Fan, hur många är inne här? Där, eller? 2 ska vi se här. Skriv vad ni heter så adda jag igenom. Alla som vill man skriva vad ni heter så hade jag det. Okej, nu pausar vi här. Så. Ska jag skriva in det där? Inte vilken så här. Vad står det? M. L, L. Ja. Mannen. 164. Det går inte. Mm.
men det går inte att skriva ditt namn. Två en. Två med ett en. Det funkar inte med ett heller. Det funkar inte. Alltså man är en... Jag vet inte. Jag paddar mig som online. Jag ska se här. Jag vill nog 30 subs försöka. Men det som är nu är att jag försöker adda den här killen. Men det går inte så bra. På varje dag. Nej, jag tror inte mitt epic är... Nej, jag tror mitt epic är... Crazy. Okej, jag provar då. Vad står det då? Fyra inne på liven. Alla lägger subben. Och om ni vill med så skriv i kommentarerna. Jag håller på att adda en kille här. 8 3. Så då. Nej, det går inte heller. Vadå nej? Jaha, jag fattar. Crazy. Fan händer nu då? Jag vet. Crazy. Tar vi den där. Sen sätter vi bort till där. Och sen tar vi sån. Så ja. Och sen C R I V. Nej. Två, åtta, tre. Nu då? Nej, det funkar fortfarande inte. Det var väl 283. 7283. Ja, jag vet inte. Men hörni, jag måste gå på toa. Jag kommer snart.
Men det går inte att adda. Man kanske... Kanske här. Vänner. Om ni undrar varför bara min mikrofon syns. Alltså jag vet inte riktigt vad som händer. För jag försöker att skicka en framåkaströj. Men det blir inte så bra. Jag ska adda den här killen. Adda det. Okej då. Ja. Jag ska göra det. Så. Jag ska adda det där. Och på. R-I-H-R-I-F-O. Nej. Inte så vanlig kontroll. R. Nu är det sånt där igen. Så. Bokstav. Cristiano Ronaldo. Usch, för fan. Det går inte. Jag vet inte vad det är. Alla kan ta och like och prenumerera. Ja, det är bra, alltså det är bra. Alltså, alla gör det, gör det, gör det. Alltså, jag vill kunna spela med den här killen, alltså, men jag vet inte vad det är som händer med Fortnite. Oh yeah, but if we punch it, then put it, put it, put it, put it. Alltså, ja. Jag ska se om jag kan invita honom. Alltså, jag vill att, att han ska köra med mig, men jag vet inte riktigt hur. Sen kommer jag inte kunna vara live på ett tag. För jag ska till... Bättre till vad heter det? Gal. Ja, nej, jag snackar med livestream. Jag vet Lilla. Jag vet att du vill spela med mig, men alltså, jag kan inte. Jag vet inte hur jag ska kunna adda dig. Jag vill spela med dig också. Jag menar inte till. Men jag gör en sätt som jag vill göra först. Det är bara... Och gör den eller du kan... Igen. Men du kan komma in, men bara inte förstör. Nej, jag lovar. Men jag är live just nu. Du kan gå in och kolla om du vill. Just det, jag glömde att följa dig. Ja, jag vill nå 30 prenumeranter. Jag ligger på 27 nu. Har du Tor som prenumerant? Vem är det? Torbjörnsson menar jag. Nej, det har jag inte. Han kan jag säga till. Det är min bästa kompis. Ja, jag kan... Typ går inte adda. Nej, jag vet att det inte går. För jag vet inte faktiskt varför. Det brukar bli så ibland. Vissa dagar. Prova adda mig imorgon eller något. Så du skriver ner min Epic och sen addar mig imorgon. Prova det. Då kan vi spela någon annan dag. Annars kan vi prova senare. Jag kommer vara live ett tag. Är du live på YouTube? Ja. Jag behöver 3 prenumeranter till för att kunna nå mitt mål. Jag ska gå in på livestream. Jag kan göra det. Om jag sätter till ordet så ska få... Okej. Okay. Vadå? Jag får 3. Du kan få 29 prenumeranter. Jag får 29 då. Prenumerant. Nej, för jag kör på min pappas telefon. Och ja, det ska vara nice. Vart är du någonstans? Men Greater Map, du kan komma in och förstöra hur mycket du vill nu. Är det inne i din?
Okej, jag är inne. Jäklar mycket bit. Men jag vet inte hur man tar bort. Jag tror, alltså det går ju att ta bort, men jag vet inte riktigt. Hacka bort. Kan du ge mig min telefon? Gärna. Du går in på My Iceland. Och vad är My Iceland? Och nu? Och sen går du in på typ settings eller vad det är. Haha, hur känner du honom? Nej, Team jag spelar med honom day. Förut. Sen Team of Day, eller? Alltså, det är typ längst ner. Kan du ge mobilen till andra? Längst ner. Maxi Epic Slots, eller va? Alltså, det, alltså kan vi gå in i min map? Ja, det kan vi. Ja, gå back up. Så kan jag ge dig kort. Är du live på vår YouTube? Ja, det är jag. Fan vad laggar. Ser ni lagget, strömmen? Laggar det för dig? Inte så. Nej, det laggar inte för mig. Kan jag göra något? Om du hade mig kan du göra innan. Logi, kan du skriva mitt namn i chatten om du vill? Vart är min Iceland? Jag ska se om det går. Jag ska bara skriva mitt namn i chatten. AGAL0.0. Så. Jag skriver mitt namn i chatten. Så det är bara jag innan. Och sen. Men det är en spelare som ville spela med mig. Men han kunde inte join eller adda mig, så men det provar nu, så kan jag försöka. Vart är min den här? Okej, okay, vi går in i en random. Du får adda Gesell. Okej. Okay. Gesell. Ja. Utan mell. Så som det låter, eller? Jag ska adda han. Det går inte, okej. Okay. Alltså, jag har haft ett sånt problem rätt länge nu. Eller under liven. Jag tror jag addat dig. Jag vet inte. Addade du han? Jag addade någon som hette Excel. Med stora bokstäver och bara EGSEL. Ja, det är fel. Någon han, annan. Han heter okay, ett annat. G-I-S. Vänta, stora eller små? Allt sort. G-I. I. G-I. S. Nu. Stort S. Nu. E. 50 och L. Och sen 2 L. Jo, han har skickat en friend request till han också. Ja, han har skickat friend request och jag har skickat den nu också. Det är bara att adda mig. Så skickar jag en invite till dig. Så kan du vara med. Alla som är inne, lägg subben gärna. Jag vill nå 30 subs. Om ni jag kan. Om jag hade varit på din YouTube-kanal skulle jag vilja haft 3 miljoner. Ja, men man kan inte ha för höga mål alltså. Vänta, vart är de där? Alltså, den här. Ja, med 100 i alla fall. Man vill ju nå det, men alltså. Jag vet inte om jag har tillräckligt bra content. Kan du starta någon mapp bara, typ? En fighting map. Ja, gör det. Jag tar en som inte är den jag brukar köra. Du som heter Hej Hej. Kan du... kolla mina subs. Ska jag kolla dina subs? Jag startar. 220.
Ja, jag vet dina subs är 220, men ja, jag är inte säkert bra. Det är med RAM. Kör vi med RAM? Vi kör med vilka vapen man vill. Förutom sprängvapen och stinkbomb. Och man får inte ha några heals. Nej, man får... Kan vi köra utan elden? Ja, tack. Ja, det kan jag. Hallå? Hallå? Ja, hallå, hallå, hallå. Du kommer vara... Ska vi köra squad? Nej. Vad vill du köra? Jag måste värma upp. Vad sa du? Jag måste värma upp. Okej. Okay. Är ni bra? Nej. Eller, jag vet inte om man tycker att jag är bra. Jag är typ okej. Okay. Vem är bäst du vet då? Jag tror det är Gasol. Han är bäst än mig. Okej. Ska vi köra två mot en? Okej. Okay. Ni två... Jag och Polkagrisen mot dig. Okej. Okej, vi går back up. Jag kör alla mot alla. Men okej. Vi går back up. Vi går back up. Vi kör vi två mot han. Vet du det? Boxfight. Nej, vi kör den här. Ja. Vi kör den. Okej. Den du vinner. Varför? Är det här? Va? Varför är det stopp? Stormers. Oh. Okej. Det är okej för mig. Här ni som måste switcha till. Ja. Startade du? Jag startade inte. Det var jag som startade. Ja, det var jag. Endgame. Jag hade sån bra loot också. Men alla får samma nu. Är jag alla för samma? Return to Iceland. Okej, ni två får switcha till en. Switcha till den. Vänta, vilket lag är ni två? Nu är det team 2. Är ni team 2? Då är jag till mig. Ja. Den 2. Jag tror att jag ska. Jag tror att jag ska. Jag är team 2. Jag hoppas inte. Ja, bra. Hallå, är någon av er i luften? Nej. Ja. Nej, bra. Är du i luften? Kommer man ut här, eller? Ja, men det kommer ut när den där saken går bort. Nu dör jag stormen. Nej. Jo. Nej, men du ska gå in i en sån där blå sak. Jaha. Alltså, nu är jag ute. Nu är jag i svinlång. Ja, men här, ta min pista. Fan, jag dog. Ja, nu dog. Jag kommer inte att bygga. Alltså, du är ju svett. Jag? Mm. Nej. Men min kusin är bättre. Förlåt, men min kusin är bättre än dig. Ja. Oh. Det är den stående vatten lösa. Behöver du bygga ut här i stormen? Vad kör du på? PS4. Jag kör på PS4 här och sen dator hemma hos mamma. Jag kör på dator. Går ni en blå? Nej, jag kommer ju ut. Men det ska gå in i en sån här blå. Vill ni vara med en skin combo? Jag vill inte vara med för jag har inte så bra skins. Sorry. Jag vill vara med i skin combo.
Jag har jag har feta kompisar. Ja, Adam då. Han är FPS queen. Feta kombos. Nej, han var så låg, eller? Ja, jag kan se det. Vi har ungefär 10 och 15. Kan vi köra någon annan Song Wars? Ja, vänta. Vi kör den här sen. Vi kör den här omgången, sen kör vi lite. Fan, jag tog low ground. Nej, jag har haft high ground. Det är bra för mig att jag tar low ground, för jag ramlar alltid ner och dör. Ja, jag vet att high ground är alltid bäst, men jag kollade inte vad det stod. Alltså den här är ju senast ett dikta och jag kommer dö. Nej, för det är fyrt. Bygg över när du gör. Du, jag lasade den lite om du märkte det. Jag märkte det. Polkagrisen vinner, står det. Polkagrisen? Ja. Det var en i min chatt som sa att du skulle vinna. Vad sa du? Det var en i min chatt som sa att du kommer vinna. Ja, är det en i chatten som sagt att jag... Hej, tack. Det står att du ska heala. Ja, men jag kan, Ja, men nu kan jag inte hylla. Nej. Bra. Inte att du så att jag skulle vinna. Alltså, vi kör en annan som är snäll. Eller ska vi köra den här? Vi kör någon annan. Okej. Jag tyckte den här var bra. Tycker inte jag. Jag vann! Kanske jag får göra det. Ja. Så att jag lämnar. Jag har inte lämnat. Jag bara kloppar nu. Jag med. Kan vi köra en versus en? Ja. Bilfight. Ja. Jag fixar. Men jag vill fixa. Okej, hörni, jag är domare. Ni kör en vid en. Okej, om du... Vem var det som kom prenumerera först på din... Som prenumerera först på din kanal? Kan ni göra... Kom in, ja. Enda. En enda. En enda. Hallå, kan du ända? Jag gal. Va? En enda. Det var inte jag som startade. Det var inte jag. Back to hub. Jag kan trycka back to hub i alla fall. Jag är 12. Jag kan inte ända. Nej, back to hub. Gå inte in i den. Jag har inte gått in i den. Nej, han gör det. Ja, du ser in den här. Jag har startat internet. Ja,
Ja, men... Vilken ska jag gå in i? Den att vänster. Alla som är inne på min stream, lägg subben. Starta inte. Ej, du vet det, killen som är inne på... Som... Du, vad heter du? Jag? Ja. Hallå, du... Agar, du är inne. Jag är inne nu. Okej. Okay. Alla som är inne på min stream, lägg subben om ni vill. Hallå, blå pamplor. Ja, jag är spectators, men jag kör samma nu. Vem var som andra grappler? Men man får grappler också. För ifall man ramlar ner får man grappla sig upp. Okej, okay, vänta, vänta. Okej, okay, jag säger till när ni får köra. Jag trycker på den här knappen när ni får köra. Okej? Okay? 3, 2, 1, kör. Okej. Okay. Fighten börjar. Och det är... Chilla, jag måste gå bort lite. Det är jag som har hjälpt honom. Nu är det... Det vet du, han som har övertaget, men Leloji stöttar polkagrisen och säger att polkagrisen kommer vinna. Men han har övertaget. Och nu kommer det. Värsta grejen alltså. De är ju så jämna nu va. Men ändå så har Gysel övertaget. Men nu händer det någonting här som jag inte vet vad som hände. Är det fortfarande han som har high ground? Ja, det är det. Åh oh, nej, jag kommer att använda det. Jävlar, hur jävla högt upp ska du? Shit, chilla. Nu har polkagrisen tagit high grounden. Har han doppat sin mick i Coca-Cola? Vem så mycket Coca-Cola? Nej, det var en i min chatt som skrev det. Ja, nej, jag tappade en Coca-Cola. Skrivit en gång till. Jaha. Alltså, vart fan ska du? Jag kommer fan skjuta ner dig snart. Okej, jag går inte högre. Nu börjar det låta. Max height. Det kommer max height. Här åkte du ner. Jag fick max. Okej, okay, hörni, nu kör vi igen då. Nu tar vi fram. Vad har han gjort det? Jag bygger upp en vägg, Så, okej, okay, är ni beredda? Ställ er på en sida. Man hoppar över det. Nej, jag hoppar. Okej, 3, 2, 1, kör. Och nu kör vi här borta. Bygger vi oss upp här. Vem är det som har high ground? Jag ser inte det, för jag måste höja upp. Yep. Alla som är inne på streamen, lägg subben. Jag vill jättegärna nå 30 subs. Där drog jag. 30 subs inte. Nu kör vi vanligt. Okej. Okay. Alltså, alla mot alla. Okej. Okay. Nu var inte det. Okej. Okay. Ja, jag tror han har gjort det. Vadå? Vadå för något? Nej, men han sa att du hade typ gjort att du inte. Ja, jag kastar den i golvet nu. Kan vi köra med blå SMG? Nej, det blir för mycket spela. Man kan ju bara köra med AR. Ja. Hallå, man, ta handen. Det är för snäll. Hej. Bye. Kolla, mamma vill jag på kebab. Jag prenumererar på kebab. Får man ha heal? Nej. Jag droppar den. Förlåt, mitt fel. Alltså nej, det där skulle vara så snyggt när jag sätter i värsta uppgångsfotet.
Alltså jag kan adda det sen. Jag kan göra det. Hej hörni, ingen får döda mig. Jag måste adda en person. Okay. Yes, jag ska dra snart. Okay. Eller jag kör med andra. Jag biter och bygger ja, mig. Men jag ska adda dig. Ska vi se här. Lägg subben om du skulle gärna uppskatta. Devin. Så. Så, jag skickar den till dig. Du får man köra med oss. Nej. Så länge du vill tills jag ska stänga av. Det är ju svett. Det är någon som är svett. Där är du min friend. Och nu ska jag adda dig. Vänta, chilla. Ingen adda mig. Eller nu ska jag... Du ska invita. Invita dem. Fan, nu blev jag låg. Nu har jag en annan. Yes. Det smasher down. Vem är det? Det är en i min chatt. Yeah. Hallå? Hallå? Har han någon mic? Jag tror han inte har det i så fall. Om man hade kanske en dupp i YouTube eller någonting. Får jag resetta? Det är den. Men bara till mitten. En kill. Yes. Jag fick svetten! Det där får inte hända en gång till. Har du mycket, vad heter det? Devin Noob Killer, har du mycket? Jag antar att det är Devin. Har du mycket? Ja, du har ingen vapen, kör. Nej hörni, skjut inte han. Skjut han inte. Nej, han måste fullt åt det. Jaha. Jag kommer sen. Okay, jag måste se vilket skin han har. Han har samma skin som mig. Är det han som har... Skjut är det han med den där... Är det han? Nej du, man får bara ha, vet du det... Blå AR och blå pump och sen hunting rifle och grappler. Hunting rifle? Japp. Jaha, då tar jag en hunting rifle. Jag måste ta en hunting rifle. Vem var det som dödade mig? Ja, får man... Vilken färg ska man ha på den? Vilken färg ska man ha på handlingen? Vilken man vill. Okej, då tar jag guld. Okej, hur mycket subs har jag nu? 27 fortfarande. Du, Cicel. Ja. Kan du lägga subben på min YouTube-kanal? Inte just nu, inte. Jag kan göra det efter det här. Ja, tack. Då kan du få 30 subs idag. Ja, det ska vara jävlar jag får det. Jag kan subba på min telefon också. Men om någon tar på sig dinen, varför det? Jag hatar din mock.
rakt i face. Även när Kajsa. Kan någon hjälpa mig till en squad winner då? Eller till Google? Jag försökte. Eller det var på. Vilken level är du i Gazelle, eller vad det heter? 80 tror jag. Nice, jag är högre. Ja, men du har ju battle passen, är det? Men då, ja, då. Ja, jag har battle passen. Du, King Kong, du får bättre... Jag måste adda en till. Jag vill inte ändra en namn, men du kan få ändra någon annan här om det är någon som vill. Är det någon som vill bli en vänna med en kille? Jag kan. Okej, då får du ändra den här killen. Jag ska skriva hans namn nu, så inget förlorar mig. Kungen, man och rör, en... Då resetar jag då. Ingen dödar mig. Sådär, nu... Det funkar inte. Ja. Hade vi kört det sen, gör den här. Jaha, ett litet K. Jag såg den. Sorry, jag ska skriva... Ingen får döda mig. Det är någon som har en i. 7, 7, 7. Så, nu har jag skickat en vajt till dig. En lämpning till dig. Så du får döda mig sen. Så, nu ska jag skicka en vajt till dig. Killa döda mig sen. Jag ska skicka, vad heter det? Var är den här killen? Ja, där är det. Så. Nu har jag hittat honom. Kungen joinade. Ja, jag vet. Tja! Du får en vän av, vet du det, polkagrisen. Okej, nu kör vi en VN. De ska köra en VN när han kommer in. Så, du kommer att klappa mig alltså. Vilket bra är det? Nej, ja. Vad fan, jag tror det var bra. När jag kör mot Gisell. Ja. Här ska vi titta sådär. Men alla som vill bara köra på streamen. Det är bara att skicka, skriv era namn så adderar jag. Det är kul alltså att det är många som vill ha det här. Du vet det, du får bara använda under, när du kör ska du få, du får du bara, hörni, ingen skjuter. Du får bara använda blå shotgun under en vända. Men nu är vi. Du får droppa huntingen. Okej. Okay. Och sen grappler som man har också. Bring grappler. Bring med kläder som jag tar. Ja. Okej. Okay. Vem är det som jag tar? Och sen du får ha en grappler ifall du ramlar ner. Nej. Om du ramlar ner så vet du, får du... Så vet du, får du grappla upp dig. Alltså på riktigt, vad håller ni på med? Ja, ingen bygger. Alla ställer sig på 10. Hörrni, ingen bygger. Alla kommer hit. Alla som inte ska vara kommer ställa sig här. Ställ sig i den här boxen bara. Börja om. Nu är alla med. Jag är lite nu. Alla ställer sig här bara. Som inte är med. Vad gör du? Du ska inte hoppa. Jo. Spring bara. Men vänta. Det bygger... Men alltså, vad gör du? Men jag behöver ju ta bort alla saker igen. Ja, jag lagar sönder. Ja, han bygger inte. Man ska bygga direkt när man har editat. Bygg med trä, annars kan man inte slå sönder. Okej, nu bygger jag med trä. Nej! Hörrni, alla som är inne på streamen, likea och lägg prenumerationen.
Eller sub. Jag är så. Hur mycket kör vi till då? Kör till tre, ja. Okej, okay, best of tre. Okej, okay, vem vann det första? Jag. Okej, okay, du står 1-0 till dig. Klara, färdiga. Min mus måste jag ju på. Jag måste fixa en headshotta. Vad gör du? En noscopa. Jag fick inte skjuta det. Ja, alltså jag råkar. En noscopa. Jag sköt på ett skott. Alltså, varför kan jag inte aima? Jag förstår att du råkar. Oj, det där var fan råk. Du får döda mig. Du får döda mig. Du är värd det. Oh, död. Ja, jag Kom inte närmare. Det är väldigt konstigt. Hallå, hallå, my friend. Hallå, hallå, my friends. I'm... Vem har high ground? Jo, det är... I don't know. Hallå, oh, how are you? Ja, träna. Det var ni. Okej. Okay. Vill du möta mig? Nu är det mellan dig. Du. Du som står editar. Kungen. Ja. Det är mellan dig och Giselle. Men han är bra. Hej, hörni. Flytta på dig då. Du flyttar på dig. Du får köra sen. Okej, okay, nu är det mellan er två. Det är väldigt jämnt. Jäklar, det är fäcken. Tjenare. Det är väldigt jämnt. Men det ser ut som att... Det är många, vi är fem stycken. Vi kan försöka få med några fler. Det blir en hel timme. 32 och 5. Vi ser om det är några som är med. Ja, det är bra. 1-0. Who is winning? Alltså det... Men Aura fick lite övertag där. Men så fejlar jag. Men Aura ligger i underläget nu. Nej, inte så. Mycket underläget. Nej. Jävlar, det är jävla det. Nej, du får inte... Stör inte dem när de kör in igen, du som inte har mic. Ja, vad var det, eller vad? Nej, det är en kille som är med som inte har mic. Han får inte störa när vi kör in igen. Jag pratar lite bara. Nej, men alltså det är inte du, det är den där... Mycket kille. Vem vann? Ja, vad men. Jag sa att du kan få höra om direkt. Du menar 90 snart. Ja. Bakom den. Alla får vara med och spela oavsett ålder och hela skiten. När jag kör bil, varför bygger jag mest? Ja, shit. Ja, varför?
Vilket tar en sån här headshot? Det vill nog välja. Varför livar du då? Gubben, damme. Kom igen mannen. Du kan vara kör. Men det där var inte han. Han är inte online med det. Kör vi vanligt nu? Ingen aning. Hey, hörni, vill ni köra full squad? Alien, hej hej. Hej, Alien. Hallå, min match. Hallå, hallå fisken, får jag möta dig? Eller vem är det inte med? Du har inte mot mig, men jag är sämst. Men vem är det inte? Vem är det inte med? Är det du? Ja. Är det här skinnet? Ja. Ja, jag vill möta dig. Här då, hoppa över den sidan. Hoppa över. Okej, tre. Två, ett, två. Men... Ej! Hallå! Kör inte. Vad kör ni för något? Vi kör... Visste du att... Agal är live. Hallå, döda inte. Men kom inte nu då. Har du respawnat eller? För att vi måste döda mig. Men sluta då. Vi kör med samma vapen. I alla fall döda dig nu. Ja, försök. Ramla ner. Okej, vi kör om vi samma AP. 3, 2, 1. Men sluta skjuta mig. Vad har jag gjort? Men sluta. Men du sköt ju mig. Jag fattar inte. Jag är därför jag är så dum. Jag sköt mot dig, jag sköt inte på dig. Om man tror att du ska skjuta på mig, eller jag tror det, det var ditt egna fel. Skjut inte på mig. Alltså, snart kickar jag dig. Varför det? Jag bara, det gör du jättedum. Är jag dum? Jag säger sluta, men det slutar. Jag skojar, men du dödade mig, det var därför jag ville döda dig. Ja, jag dödar inte. Men du sköt mot mig. Alltså sluta vara i luften. Och nu skjuter du. Och nu börjar du igen. Ja, jag? Ja. Jag är här nere. Det var i alla fall någon som gjorde en hunting. Jag är här nere. Det var någon som sköt en hunting på mig. Har du varit färdig på den där killen som är typ från Dalarna eller fan är det från? Det är den där killen, han som gör den där senast. Ja. Ja, ah, hej gammal, eller vad fan, hej, vad är du då? Okej. Vart är du? Hallå fisken, det känns rätt bra här i gammal lite. Alien. Ja? Vill du köra Divo? Okej. Ska du bara lämna oss nu eller? Får jag köra klart min match? Hallå, vill ni känna fett bra här igen om vi försöker? Jag väntar livet så jag undrar dig. Oj ja. Nej, du var inte med mig. Så kan jag göra livet. Ska du köra eller? Kyla. Hörrni, kan ni gå in och sova på min YouTube-kanal? Kör mig till den. Kör. Ja, jag har redan gjort det. Nej, nice. Men det har jag 28 subs nu.
27. Fan, jag vill nå så. Mm. Vill du köra trios? Mm. Nej. Jag vill inte på minus eller någonting. Hur mycket poäng har du? Jag? Jag har 4000 tror jag. 3600. Jag har 3000 och 3000 på mitt andra konto. Jag har 500. Det är bra spelat. Ja, vi ska välja skatt att det är 1-0 stött. Ja, vi är helt klart. Du tar 1-0. Ja. Vad var du? Jag. Ja, vi är 1-0. Nej. Okej, okay, red. Eller vänta, var det jag mötte? Ja, det var han. Eller alltså, det var det jag mötte nyss. Det är bra. Du vann. Kör vi gå? Nej. Där är axeln. Det blir lite smalt. Shit, alltså vem är det? Den här high ground retanks alltså. De är sjuka. Varför failar jag alltid där? Fake touchen istället. Ja, sorry, jag råkar. Ska vi se om eller? Ja, det är bra. Nej, jag livar, jag orkar inte köra hem igen hela tiden. Okej. Ska du vara kvar eller ska du dra? Jag? Ja. Jag kan köra lite. Hallå, vi kör igen. Alltså, du är så jävla bra. Du är svettad. Okej, men vi kör. Ja, ska vi se. Hur fan kom du dit? Chille, jag visste inte så vart du var. Du var låg. Eller hyfsat eller vad? Jag var jättelåg.
Alltså, åh. Alltså, kolla mina kills. Det var 38 kills. Har du? Ja. Jag har 6. Ja, men det är, jag är kört lite mer än den än som där. Nej, jag ramlar ner. Kan vi köra om? Vi kör om. Jag är nöjd nu. Okej, då kör vi. Fan, det här går inte bra alltså. Fan, det laggar. Hej, jag är hos Malte King. Okej. Okay. Vill inte han spela med mig? Jag är typ 40 HP. Även jag kollar inte mitt HP. Jag hade ett HP. Ska vi gå? Det är därför jag fick gästa. Alltså jag känner att jag behöver få igång mina NVN. Ja, jag är inte bra på NVN alltså. Nej, nu. Vi kör. Fortsätt köra. Alltså, laggar satan för mig. Jag taggar ju 100 jag har typ 6 gånger som har kills än mig. Ja. Fast jag har dött, du har dött dubbelt så många gånger som jag bara. Alltså. Du har kört typ dubbelt så många gånger. Fan, nu är det konstigt. Vi kör. Det var tyvärr fel vapen. Alltså, okej, nu måste jag fan ta i hårt, alltså. Alltså, jag vet inte att du ska svetta, för du är så jävla bra på Fortnite, alltså. Hur kan du ha så snabba edit på konsol? Nej, nej. Vad editar du på? Jag vill ha tagit här, då. Faktiskt. Kan jag grappla mig upp? Ja, det är det. Den här killen som vi mötte nyss, han grapplade sig upp hela tiden. Jag sa till han. Jag sa till han att man bara fick använda grappler när man ramlade ner. Han lyssnade ingenting. Du var så låg. Det var jättelåg. Det var lite grej där jag skulle träffa och sen där. Alltså.
Okej, okay, någonting. Och nu gör jag det. Om jag är det. Alltså, vad fan är det? Nu ska jag ha det. Så ramlar jag ner. Ska du köra om eller ska du hjälpa upp dig? Okej. Hej då, Axel. Hej då. Nej, alltså du var inte jättebra, men då... Ja, du måste ha ingen tjej. Alltså jag såg inte det. Du bara nej, försvann lite under mig hela tiden. Jag flinkade så här under dig när du försökte... När du gjorde high ground retakes. Jo, jo. Ja, men tja. Kan du alltså, alla som är inne nu på streamen, lägg subben. Alltså, jag har varit live... Alltså, jag började vara live några månader sedan. Och nu vill jag faktiskt... Jag tjänar det lite. Fuck. Fuck. Tja, kan alla som kommer in subba... Jag ligger på 27 prenumeranter och när jag börjar dagen är 26. Jag tror du har 28 nu. Vi kan kolla. Jag stod bara med. Nu är jag 28. Tackar. Oj, vi kör det. Okej, vi kör. Jag vet inte vad jag ska säga. Du försöker igen. Alltså, jag fick inte. Den där killen som är inne. Du pickade den där killen. Du vet den där killen som var här. Han som mötte dig en gång. Ja. Ja, han. Jag fick efter den. Du pickade ju mig också. Genom vän. När jag pickade det, det var inte en vän. Jo, det var det. Vi hade ett HP. Nej. Så jag mötte aldrig det när jag... Nej. Där. Okej, okay, alltså jag fattar ingenting vad du skrev där, men ja. Skriv vad du heter så hade jag inte kommit på om jag kör. IC-kille, va? Ja. Skriv vad du heter så hade jag inte. Jag måste kolla med hittar han. Han ska adda. Han ska adda han. Om du subbar kan du få mig. Aj, du subbar. Han tror. Mannen, det är knas. Aj, det är bra. Jag har 29 subs nu. Ska jag subba på mitt andra konto? Gör det. Nej, jag får det. Gaming. Så du kan inte spela nu? Fast du kan spela sen. Någon gång. Men i sådana fall kan jag bara adda dig nu. Så. Så kan du bara... Har du sett den här? Vänta, ska jag visa dig en taktik? Kolla, om du bygger in i en box här, uppgraderar alla de här... Allting. Vänta, jag bygger. Bygg in i en box. Ja. Ja. Och sen gör jag så här. Jag brukar kunna göra det. Så ska man kunna hacka så man hamnar under och sen hacka man så hamnar man i. Du är för snabb. Du är för snabb där innan. Okej. Försök göra det. 15-25 minuter om du är live. Ja, jag är live tror jag då. Hallå, bygg in din box. Jag suger på sånt här. Hallå, har inte tappat. Vadå?
Här bygger du. Sätt en vägg där. Sätt vår vägg där. Och sen en annan sida. Chilla. Oj. Så. Ja, vi kan köra om 15-20 minuter, eller vad är det? Begin det igen, begin det igen. Och sen håll pyramiden. Håll pyramiden över dig, såhär. Oj, nu försvann pyramiden. Okej, håll pyramiden där. Ja, jag håller. Okej, det är sådär jag gör. Det ser du märkt. Alltså, det är ju ett satt sväng att göra så. Men man kan inte göra så hela tiden. Jo. För mig kan jag inte göra hela tiden. Eller jag kan göra det på vissa. Kolla här, om du bygger in dig. Bygg in dig i en box. Bygg in dig i en box. Kolla, man ska lägga typ pickaxen. Precis. Kolla. Jag ska ju fel. Fan, du gick på. Hej. Fan. Här är du fel. Kolla så ska jag ta här. Kan vi sätta här i en box? Ja. Det här är en killes box. Och så här. Du ska veta hur vi går där, sen ska vi slå här. Och du ska ställa dig i hörnet. Ja, ställa. Hoppa i. Där nere. Sen är det tillbaka allt. Ja. Ja, då är det omöjligt med att ta den där. Ja, det är sant. Alltså, du lär mig saker. Alltså, det är nice. Ja, riktigt nice alltså, spelar man så. Alltså, jag har 29 subs, alltså. Halle, jag måste dö. Okej, då. Men ha det så bra. Ja, vi kan se senare. Ja, det kan vi göra. Ja, hejdå. Okej. Är du kvar där inne, Seed Whipses? Alltså, jag är inte bra på engelska, om jag tror det. Men, är du kvar? Jag vet inte, jag kanske dator, tror jag. Eller kanske PS5. Ja, du spelar på dator. Ja, PC. Ja. Ja, PC. Så jag vill nå 30 subs, alltså. Jag är så nära nu. Inte på det. Trina på streamen. Lämna subben. Det är bra att ni likar och lägger subben. Alla ska göra det. Om ni vill. Det kostar ingenting att prenumerera heller. Så om ni vill stötta mig, så gör det. Hej.
Kör Emma, vill du vara med och köra eller? Om du vill vara med och köra, det enda du behöver göra är att prenumerera på min YouTube-kanal. Och, då, och skriva ditt namn i chatten. Eller i live-chatten. Så kommer jag adda dig. Ja, men skriv ditt namn i chatten och prenumerera så addar jag dig. Tackar. Skriv ditt namn i chatten. Okej, jag addar dig. Får man köra. G21 understreck natta där har skickat. Så det är bara adda mig så får man köra. Om du vill får, vill du köra duo? Vänta, vad heter du då? Här. Right. Hallå? Okej, vi kan köra boxfight. Jag är inte bra, men vi kan köra. Hallå? Vi kör också lite. Har du mic? Skriv i kommentaren om du har mic. Sorry, min mic. Den funkar bra. Okej då, ja men det gör ingenting. Du har väl mig. Och du har mig väl i liven också. Så skri- om du vill någonting så skriv det i liven. Så om du vill spela någonting. Så skriv det i liven så kommer jag fixa det. Ja, du har mig. Mannen, det är knas med Ferrarierna. Klar, klar, klar. Ja, tack. Du också. Jäkligt bra. Jag tycker jag ställ. Och jäklar, du är svett. Mina edits är fast. Oj. Åh, jäklar, du är svinbra ju. Alltså dina edits är fast på datorn också. Du får vara med och spela om du kan.
edit är så jäkla fast, jag blir helt snurrig. Alltså du är så jäkla bra. Så det är ju helt sjukt. Alltså jag vet inte Sid, alltså jag har inte sett dig spela alltså. Och du, shoutout till dig. Alla här, shoutout till Sid. Han, Sid Vips. Han var en killen som var, eller tjej eller killen, som var den sjungande kommentaren. Alla går in och får din hand så han kan då... Vad är det? Jag är live. Jag är på live på YouTube. Jag är från båda. Jag pratar där nu. Men ingen är inte mitt. Hallå, jag heter Astrid. Jag är bäst på Fortnite. Jag är bäst på Fortnite. Kolla hur många kommentarer jag har. Jag är bättre än Axel. Så att ni kan gå in och följa min YouTube-kanal som är mycket bättre. Fast jag har en YouTube-kanal. 31 prenumeranter. Men jag kommer skaffa en så att ni kan följa det. För den är mycket bättre. För där spelar jag inte Fortnite, men jag är rätt på det ändå. Och nu kommer ni skriva, åh gud, hon kan inte spela Fortnite. Men det kan jag. Du sa att du inte skulle... Det är ingen som vill prata med mig. Men de kommer ju skriva i kommentaren, den är efter. Prata med mig. Hur gamla är alla? Hur många är ni? Alltså, du är helt knäpp. Ni är bara tre. Ja, det är 10 inne på min stream. Då 100 inne, jag 31. Jag följ min brorsa, vad heter han? Alltså gå in och följ han. Varför ska jag? Jag har inte svårt. Nej, alltså han är bättre än alla. Tjena, han kan inte, han vet nog inte ens vad att PS4 är. Jaha, det är på Fortnite. Aj, jag kan följa han sen. Alltså prenumerera, aha. Man går in och prenumerera på honom. Men jag har inte ens fått. Men det är på YouTube. Jag orkar inte, jag har inte för många. Jag kan spela nu. Ja, men det är bara jag innan. Eller jag... Det jag, är en tjej. Ja, han spelar med. Alltså... Han har flera subs. Du var han kattig. Jag är kockad. Hej då, mam. Alltså, kan du vara tyst? Tyst! Alltså, du vet att jag har mycket... Jag gillar mycket glass. Ja, länkar du, länka. Emma spelar. Hej, Sad Wife. Men alltså kan du dra? Hej. Så jävla dryg. Alltså han, den här, alltså hon är ju... Får jag länka? Ja, men länkar du? Alltså jag är helt okej. Okay. Alltså du är ju svett alltså. Kom igen, alla som är inne på streamen, subba gärna.
Hallå? Tja. Det är bara jag innan. Kan du ta micken lite närmare munnen? Hon hör inte dig så bra. Fast inte så högt heller om volymen på typ 80. Inte min. Kom ut och hör lurar. Nej, alltså jag vet inte riktigt. Jag är rätt ny. Jag vet inte riktigt mer. Hej, men alltså shout out till Emma också som spelar med mig, eller Natalie, jag vet inte vad det heter, men ja, shout out till dig, eller hennes kanal då, Emma spelar, shout out till henne. Om ni skriver i chatten att ni vill ha shout out så ser jag shout out. Så på BTV Ank 4. Vänta. Du vad heter du? Gaming killen. Hallå. Ge shout out till min bror. Nies. Hallå. Hej du. Har du en syster? Shout out till dig. Du får, om du står bara får du shout out. Shout out till mig. Ja, shout out till dig. Du får shout out. Vänta, har inte jag fått med prenumeranter? Ej, 32 prenumeranter på kanalen. Alltså, det är helt sjukt vad snälla. Alltså, alla ni, alla som är inne, alla som subbar, shout out till er. Alltså, jag får... Jag låg på 26 prenumeranter idag och nu är jag 32. Okej, men annars vill jag köra ut till alla i chatten. Köra ut till BTV Ank 4N. Hallå? Köra ut till Emma spel. Eller spelar. Understreck där emellan också. Alltså köra ut till alla. Och till du... Ja, men ni fattar. Så de här är för bra alltså. Ni är för bra alltså. Eller den här tjejen, alltså jag har ingen aning. Okej, hej Daniel. Hi. Hello. Hello. Hej, hör vi dig nu? Shout out.
Hey George. Hello, hello, can you? Yeah. Are you from Sweden? No. I heard this in English. Alright. Can you subscribe? I'm from the United States. Can you subscribe on my YouTube channel? Alltså det här är ju sjukt. Alltså jag vet inte hur länge till jag kan vara live, alltså jag har varit. Men vi kan vara live en stund till i alla fall. Alltså den kan du inte spela. Alltså jag har en arm gebrochen. Hey, hör. 5 years old. Hallå? Hallå? Har du mycket, Nathalie? Jag vet inte. Hä? Jag vet inte. Kom och stänga dig. Stänga dig. När får jag? När får du? Var får jag? Hello motherfucker. Thank you. Hello. Anna. Hello. Nu bei mir. Alter, nix gehen. Hey! Junge! Das war nicht so schwitzen, Jorge. Seine No-Skin. Guck mal, der schwitzt voll. Alltså hörni, det är fett kul att det är så många som har varit inne på min live idag, alltså. Ey, du Ark, keine Ahnung wie du heißt, auf jeden Fall, du kannst verschenken. Ey, du, chilla lite. Wieso, warum macht der Bot Tanz? Also Noob Dance. Say you, are you a bot? Ich hab 4 Kills. You are a bot? Noch kein. Gleich. Shut the fuck up. Sha? Hello? Sha? Yeah! Junge! Kleiner Hello? Oh, sick! Vad händer?
Hej hörni. Vad är det? Du, den här Nathalie. Känner du henne? Nej. Åh, vad det är högt. Jag måste sänka. Hallå? Så nu är det bättre. För innan var det liksom... Tänk att det är en jättestor högtalare bredvid ditt öra. Uh-huh. Så kändes det. Går det bra för det? Alltså den här tjejen är fett svettig. Det är någon filare som... Men hon där, han där killen som sitter i Tyskland, han är inte dammig. Han vet, jag mutar han. Ja, jag mutar också honom, för han bara skrek. Ska vi se om jag kan äga ut den där Nathalie, för han så bra är. Försök och hallå Big. Försök att ta dina grejer. Och sen ha allt typ ett tak över dig. Och låt inte henne ha dina väggar. Ja. Du vill du köra duo? Vänta, kan vi testa en gång framåt? Ja. Jag ska äga ut. Du kan också vara med, du Nathalie. Vi kan få vara med. Åh, mina fingrar är svettiga. Hoppa! Hon hade ju spräng. Kan ni låta mig hylla? Alltså, varför ska alla skapa mig? Han sköt igenom! Bra! Alltså hon den där tjejen. Mina fingrar är så svettiga. Okej, vi går bara... Gå till... Leva Creative. Okej. Ja. Är det du som är högt? Okej. Alltså det är sjukt att jag får 32 subs alltså. Det är klart mannen, man måste vara den där 29:e subben bara för att vara större. Ja, och du vet att du var den som... Eller vänta, är det du som är sedd VIP? Ja, jag är sedd vibes. Ja, du vet det, du fick shoutout för du var den som subbade den 100:e gången. Va? Det var den som subbade... Nej, den som... hej, får man jag var med? Vara med. Ja, du, ni får vara med om ni subbar. Subba och likea streamen, annars blir ni kickade på någon. Ni får vara med om ni subbar. Okej, då kan vi köra skin contest. Jag subbar på din kanon. Kan vi inte köra 1v1 turnering? Ja, vi kör 1v1 turnering. Vad då kan vi liksom vara... Okej, skriv ditt namn i chatten. Hallå, kicka den där killen från typ Tyskland. Ja. Jag var Tyler Blevins. Så. Och sen gör vi så här. Public blir privat. Okej. Okay. Slim. Jobbar närma 100. 300 sub. Och jag har subbat. Jag fick. Alltså din epic för att subba. Vilket är ditt skin? Alltså jag har inte så många skins för det är min kompis som gifte mig. Men vilket är ditt favo? Alltså som jag inte har eller som jag har? Alltså bara som du inte har eller hela världen. Renegade. Renegade. No. Regnegade. Nu har jag dig och så ska vi se här. 33 sub. Okej, alla som vill vara med. Gillar du mitt skin? Ja, det gör jag.
Okej, okay, vänta. Detta är bara en eldversion av Renegade. Ja, jag vet. Så, inviter han. Och sen alla som är med i streamen, alla som är med, subbar och... Subba, likea, skriv epic. Subba, likea och skriv ett epic. En VN-turnering. Hallå, det är fyra stycken nu. Hallå? Ska du vara med eller ska du inte vara med? De som vill vara med ska subba och likea. Jag har så många skins att välja på. Vara med. Skriva epic. Har du sett en bokstav? Ska se en bokstav? Ja. R. Ja. Hallå? Hej. Josef, vill du att jag kommer snart? Ja. Säg ett nummer mellan 1 och 25. 15. Alla som vill vara med och köra. Alla som vill vara med och köra. Alla som vill vara med och köra. Är det bara ni fyra som ska vara med? Varför lyfter den killen? Fyra stycken inne på streamen. Alla som är inne i läggsubben. Tja. Hallå. Tja. Är det okej om jag joinar mina kompisar i HTR? För de är jättemånga och de vill att jag ska köra dem. Alltså vi vill helst liksom köra själva. Alltså med... Om, alltså, vi vill men helst... de är sjuka. Du kan vara partledare. Alltså, nej, alltså du får välja. Jag bara frågar. Alla får vara med, det är bara att vi kanske inte vill med dem. Okej. Jag är invitad någon. Chilla, vi kanske kommer med. Okej, vi är med, vi är med. Om du joinar dem så invita mig. Okej. Hörrni, joina mig sen. Hon där G2 Nathalie, eller G21 Nathalie, hon har ju en mic. Jag vet. Jag vill inte köra Argan. Åh, han är den där! Ska jag köra för mig? Va? Ja, och han kallar för gen. Hej, Kila! Ja, han köpte den. Den är fett rolig. Hej, det! Alltså, sluta joina mannen! Skit många, tre stycken att joina. Äckligt. Hallå. Tja, nej. Camilla, kan jag få ha några i min chatt som får joina? Det är sex pers inne. Ja. Jäklar, vilka äckligt. Jag bort lider om det. Varför är det här skit? Jäklar vilka äckelpäckel de där killarna har. Jaha, nu. Ja, hon vill också med. Ja, det får. Blå. Så. Okej, snälla, joina mig. Men alltså, det blev så mycket. Det var det finaste skinnet i spelet. Men, Regnade kommer dig gå i det. Vad ska vi köra då? Ska vi köra full squad? Nej. Varför inte? Vi kör, alla kör one, jag vill testa one by one. Det är en kille här som vill vara med, jag ska invita honom. Men då är vi fyra stycken, då kan vi köra två mot två, så kan du vara dummare. Får jag vara med? Bästa av tre. Kevin, du får vara med. Ja, Det enda du ska göra är subba, likea, och sen skriver ett epic namn i kommentarerna så får du vara med och köra. En snubbe, min kompis, han ska vara med, han ska starta live. Är det okej, eller? Kan vi köra en custom game? Många var dina vänner lite toxic. Nej. Soppasknygen. Ja, precis.
Alla vill, jag tror vi är för många för att köra custom alltså. Ja. Om du subbar och lägger liken. Ja, du har subbat och sen lägger, har du lagt liken. Eller det är chill. Ja, men vi addar dig. Ja, men vi addar dig. Och så kör vi. Knugen lyfta. Han lyfta, och sen likar han. Jag kan inte han gör det. Det går på kreativ. Han vet att han startar också en live. Who cares? Han kommer bara snurra. Alla som är inne på streamen, så ni får med. Inte han kommer bara snurra. Nej. Nu igen, sluta liva. Så nu igen. Nu så. Vi kör kreativ. Chilla, jag måste... Hallå, ska vi köra så här? Hörrni, ni får inte... Alla får inte klicka red igen. Varför då? För det är en som, jag ska, som vill joina i min chatt. Men han kan joina när vi är inne. Ja. Hallå, kan mina tittare joina? Blö. Hallå? Hallå, kan min kompis få mig? Ja. Nu är det en kompis! Ja, vad ska vi köra? Vad är det? Såsknygen. Ejsam. Neo, är det många eller? Eller vi kör flera mot flera bossar. Inte så många. Men varför ska de leva? Jag har kört med fler. Typ hälften av de här är från min chat. Kan vi köra... Tre mot tre, ja, jag såg det online på Epic Games och då tänkte jag, då är det säkert live. Jag såg att du skrev min chatt. Kör av dig. Tre mot tre, boxfight får någon vara dummare. Jag kan lägga en Twitch stream. Men Neo, om du vet, om du skriver något i chatten igen så blir det mod. Ja, då heter jag Neo i 3 sekunder. Vad sa du? Då heter jag Neo i 3 sekunder. Så, det får jag mod. Så. Har ni gått in redan? Nej, och du är mod. Ja, du får bli mod. Eller jag vet inte, det beror på för det. Ja, men det är så fler modder som jag förstör dem. Jimmy hallå, mod. Vad kör ni på? Vad kör ni på? Hallå, kan vi köra Mongrel Box Fight 3 mot 3? Men ja, du kan få bli mod. Vi kör Simon Says eller Hide and Seek. Simon Says, Simon Says. Hallå, boxfight. Hörrni, Simon Says. Jag är... Hörrni, vi kör Simon Says och jag är den som säger det. Nej. Jag kan sätta på en bana, chilla. Kom igen, kan vi inte köra typ? Men du kan ju bara säga Simon Says and jump och sen så kommer du säga Simon Says, Simon didn't say. Hallå, var bor ni, chilla? Det kommer inte in my... Boxfight, det är en som skriver till... Ska vi köra det här eller ska vi köra boxfight? Boxfight. Okej, kör boxfight. Okej, vad? Boxfight. De som... Här, kom här, alla ställer sig här. Ja, vad är det? De som vill köra... Kan vi ställa oss teams eller? De som vill köra boxfight ställer sig här. De som vill köra boxfight. Och de som vill köra... Och de som vill köra Simon Says ställer sig här. Men, okay, jag har bästa... Chilla. Jag har bästa hide and seek mapen vi kan köra. Det kan vara lönare. Men vi kör boxfight nu. Boxfight. Vilka lag. Jag är med... De som är med mig... Ni har kommit och ställer här. Ni har kommit. Kom hit, Neo. Ni har kommit. Okej. Okay. Kom då. Vi tre... Mot ni, eller vi fyra mot... Du, Nose, hallå, mot. Nathalie, kom! Du med oss. Det är ni tre... Nej, ni två går dit. Ni två går bort dit. Kom! Kom ni! Nej, du går vi, dit! Vi fyra mot ni tre. Vi fyra mot ni tre. Okej, gå in... Vi, nej, glömos! Gå in på mat. Fixa mat. Här. Ni switchar team. Jag fick inte. Nej, vad sa du? Hallå, vänta.
Hallå, Agal, ställ dig här. Vänta, switcha till din två. För det är vi fyra och mot dem. Hallå, Samka. Ja, Samka. Ja, det är bra. Ja, bra. Switcha till. Om du vill ha. Så. Så äntligen ska vara kopierat den här gången, så jag hoppas att det inte är fel. Jag är lite rädd där, jag är lite rädd. Ja, då är det bra. Vad fan, det är bara jag. Vänta, varför är det 5 mot 1? Det är 5 mot 2. Det är som startar ett enda game. Enda game är som startar. Nej, vi var 4. Nej, de är tre stycken, det var så. Emma vill byta team. Hallå, hallå. Det är jätteojämnt. Nej, vänta, hallå, ända. Den som startar ända. Ja, ända gamet. Ända gamet. Kolla om du kan ända gamet då. Vem är det som kan ända i gamet? Alltså jag spånar fram till ute! Det är jätteomligt. Ah, det spånar ute! Men den som spånar utanför så är det inte ute. Du har ju spånat ute, jag spånar ute. Jag är inne. Men jag är inte det. Jag är inte det. Jag är inte det. Jag är inte det. Pickax! Hallå, enda gamet då? Ja, enda. Den som har gjort det, enda. Hallå, jag tror det är du. Ja, enda. Backtab då annars. Ingen enda, backtab. Ja, backtab då. Backtab. Ja, chilla, jag ska. Okej, nu måste vi switcha. Göra jämna lag också, här. Ja, men vadå? Det var jättejämnt. Ja, de var inte. Nej, det var varför var det inte jämnt? Men hallå, jag sätter in... Men det kändes... Det var 5 mot 2. Det var 5 mot 2. Nej, det var 4 mot 2. Men då var det någon som inte var med. Ja, men det var någon som spannade sig utanför mappen. Ja, det var jag. Det är en till som ska vara. Hallå, klicks, boxfights. Hallå, okej, okay, vänta nu. Nu är switchat. Ingen klickar. Starta inte förrän alla har switchat team. Men hallå, vi måste byta lag. Okej. Okay. Men hallå. Ja, men vänta, ni byter det. Okej, vi tre. Vi tre mot er fyra. Nej, men vem står? Alltså, vem står? Vänta! Jag ska med luften. Vi två utanför. Kör bara, det blir jämnt. Ni måste kolla så att ni är i att ni antingen är i team 1 eller 2. Nej, jag spannade sig utanför. Ja, nu spannade sig utanför. Det som startar ända. Jag har en fråga. Jag har en fråga. Är du så? Varför vill ni inte ni kör kassen? Han har ju inte kassen, James. Ja, vad faktiskt det. Har du? Det är inte kul att spela med fyra som kollar. Bra. Jag vann! Kan vi köra typ alla mot alla istället? Jag spelar sin luften. Hallå? Ja, men hallå, bättre habba, för jag har bättre match. Alla bättre har blivit. Hallå. Jag har en bit. Varför kör inte hide and seek? Alltså jag svär. Den är bäst hide and seek i hela världen. Jag körde med en skrymme. Han tyckte faktiskt om mig. Jag har 140-33-33. Kom. Vi kör med den här och hide and seek. Vänta, kolla här. Den är bättre. Den är jag den här. Den här boxfighten är mycket bättre. Hur ser hide and seeken ut? Är det så här en som letar? Ja, kom, du måste se den. Okej, vi kör.
Men vi kör en liten stund. Vi kör en liten stund. Alla måste byta till team 2. Alla måste byta till team 2. Nej, han måste bara byta till team 2. Starta inte. Alla pratar i munnen på varandra och käften. Starta. Alla vill sätta en två förutom han som letar. Jag letar då. Men då kommer ju någon av mina vapnena. Hallå, Glomius. Ja. Jag fattar inte, men... Va? Okej, om vi switchar team så kommer ju någon av oss få vapnena. Nej. Okej, börja ju med er. Om ni går, börjar ju med er så sitter jag ju... Hur länge ska jag räkna? Gå ju med dig. Chilla, jag håller på att kopiera min text som jag ska verkligen skriva in i din stream en gång. Okej, jag tar igen med mig. Jag räknar till 44. Nej, jag gör det inte. Bra. 2 minuter på er nu. Bro, det är jättelite tid alltså. Eller vi har 2 minuter på oss redan. Jag har en jobb där jag har fått min rum. Så där lite utifrån. Så, den här texten. Kör, Valde. Kan du vänta en lite längre tid än bara två lite? Ja, en vänta lite längre. Okay, jag väntar typ 1,5 minut. Hey, är det någon som vill ha tips på bra jämställning? Så jag inte blir sjuka. Men jag har jättebra jämställning. Okej, jag men... jag vet ett ställe man kan måste igenom. Ja, var är det då? Okej, hörni. Det är snart 1 minut kvar. Okej. Okay. Jag hittar inte mitt gömställe längre. Just det är där! Okej, det är 1 minut kvar nu. Ja, är alla klara? Är det någon som inte är klar? Är jag klar? Okej, då börjar jag leta. Ja. Jag tror inte du kommer hitta mig. Jag vet att han inte kommer hitta mig. Man får väl bara vara inne. Man kan ju kolla på din stream. Jag får bara vara inne. Jag är i alla fall inne. Vänta, är det här... Käften! Är det här en sån här spi... Eller är det här så att man kan gömma sig saker i, eller är det så att man bara kan gömma sig? Nej, man kan gå in i kartan, man kan gå in i allt. Den är bakom tjejen. Nej, men det är inte prop hunt. Du kan inte bli grejer, du kan gömma dig i, vad heter det, typ väggar och sånt. Alltså. Du kan inte gömma dig i grejer. Så då, okej. Du kan inte bli grejer. Kolla bakom boxen där, smart. Kolla, vi ser här hela skiten. Varför går du ner igen? Jag kollar bakom den där boxen. Alltså kom, jag har inte där bakom eller något. Jag tror inte. Kolla, man kan gömma sig bakom tavlor och sånt. Ja, det är så här där. Så det här kommer svårt alltså. Nej. Jag kan alla ställen. Ska vi se att du har 10 minuter på dig. Ja. Gå in i den där tavlan. Han skulle gått in i den där tavlan, jag lovar. Du har... Han kan se er! 9 minuter från och med nu. Ja. Fan, vad gör den här killen? Nej, sluta, han kommer se mig. Man kan ju se vart alla bandagen är. Ja. Där han däckar lite med det. Han kan inte göra det, fan, i vårt lag. Gå bakom andra, den där hette grejen. Du gick bakom hennes spot och då... Jag kan komma till det. Testa gå längst in. Testa bak. Jag kom inte in här. Men till andra sidan då. Jag står här och så är du där. Testa gå andra sidan. Jag gick in. Hallå, kan inte vinna, han får leta. G21 natt, eller vad det står. Det är han är inne i... Han är uppe i träd.
Varför berättar du? Jag hittade en. Du måste stå still. Du måste stå still. Hallå, jag bor på ett bra ställe, men jag hoppar ner för jag skulle gå till min kompis. Sluta, skrik. Hallå, Agal. Kan den som vinner få leta? Ja. Alltså, kolla det här gömstället, brorsan. Jag har bästa gömstället. Jag har något. Kolla det här gömstället. Positiv. Jag kan dansa, ingen hittar mig. Allt är kreativ, man är ny, man är vad. Jag har såna popcorn. Jag kan inte se det. Vem fan är det som har på en röv? Jag vet vad du är. Chilla, jag ska bara invita han. Hallå, jag kastar ner bara en dag. Alltså, jag hörde någon. Hallå. Du kan du ha hört oss? Men jag hörde någon som gick. Alla sitter helt stilla. Men jag hörde någon som gick här någonstans. Men alla är helt stilla. Hallå, G21 Nathalie, han är uppe i trädet. Ja, han är uppe i trädet, han sitter på hit. Och sen smager in i ett rum. It's really new guy, han är inte samma. Han står upp på något ställe. Jag vet inte. Det är någon som är uppe i trädet, det vet jag. Ja, det är en tjej. Nu hörde jag något igen. Ja, det är inte jag. Det är någon som typ går runt. Det är en tjej som dansar. Ja, det är jag som dansar, men ingen kunde hitta mig ändå. Ska jag dansa bara för att han är typ jävlig mig. Har du stuckit iväg? Får vi inte stöna? Fan, det är han någonstans där. Jag hör ju dig. Vem är det som har YouTube-kanalen? Banana Skittles, det är... Så jag kommer aldrig hitta mig, Bishop. Så... Eller han kommer aldrig hitta mig. Det är Agal. Alltså, du är överhållande. Jag skrollar genom mina pickaxes. Du måste hitta mig först. Kan man säga så? Det är två pers kvar, let's go, det är jag. Nej, det är fyra pers kvar. Oj, ja, nej. Nej, det är fem. Det är fem kvar. Nu har jag någon som slår. Någon som slår med pickax. Det är någon som är på taket. Det är någon som är på taket. Ja, det är jag. Kom upp till taket. Du kommer hitta mig. Jag lovar dig, du kommer aldrig hitta mig. Jag dansar och sprayar och pickaxar. Vänta, gömde du dig på riktigt på taket? Jag dansar sönder. Jag såg någon på taket. Gå till början. Där finns en gul bit som du kan hoppa på. Där kan du ta dig upp till taket. Vad sa du till vad? Okej. I början. I början. Ska hitta den först då? I början. Hoppa på den där gula bilen och sen hoppa du till busken. Nu är jag utanför mitt spot. Ja, du är där och du är där, jag fattar. Nu är jag på taket. Nu har jag satt exakt. Oj, jag var jättebra! Jag tror jag skulle se mig. Jag dansar också. Jag såg det där. Han gick förbi mig tre gånger. Ja, han har gått bokstavligen bredvid mig. Han vet, han har gått förbi mig tre gånger. Nej, jag ramlade ner. Varför är du på taket? Ingen är där. Men jag såg att det var ett rum där uppe. Ja, men ingen är på taket, jag lovar dig. Var fan är ni? Jag är på taket. Inne i ett på bra ställen, leta lite bättre. Nej, du är inte på taket. Jo. Kan du testa skottet i taket? Här. Det är något här över. Chatten, jag svär om ni skriver vart vi är, alltså. Emma är... Kommer på mig om. Okej, nu ska vi sluta dansa, även fast jag vet att du aldrig kommer hitta mig. Jag dansar fortfarande. Jag har någon som dansar.
Alltså, vad finns det för gömställen? Alltså, det finns så här rum och skit som man kan gå in i. Ja, man kan gå igenom liksom, hitta någon, hitta någon. Och tavla och vad fan. Exakt, man kan gå igenom. Jag hittar någon här. Jag har hittat någon. Den som sitter i det här trädet, hoppa ner. Ja, men det är Nathalie. Ja, hoppa ner. Hon sitter hoppa helt ner. Stilla. Hoppa ner, Nathalie. Vi kan gå upp henne där stället. Hon är i det här trädet, jag vet det. Vill du att jag visar dig några gömställen? Hej! Eller, alltså, du bestämmer. Jag fick Nathalie. Jag kan alla gömställen på det här stället. Alltså. Du kan gå igenom vattenfallet, du kan gå igenom det där vattenfallet som du gick förbi typ för... Ja, i poolen, kan man göra det? Du kan gå igenom poolen. Nej, inte alla, alla många speglar och tavlor kan man gå igenom. Nej, inte bara. Hoppa upp över det stället, hoppa upp över, nej. Gå inte iväg, hoppa upp över det där stället. Du kan gå in lite i den kisten, du kan gå in i allting du ser alltså. Man, du vet det där stället du var vid innan. Hoppa upp, hoppa upp över på. Det. Det är ett hål där. Det är ett hål där. Där kan du också göra det till liksom. Alltså, det är bara ett tips. Om ni... Ser du, det är ett hål där, exakt. Ja, men jag kommer... Hur fan kommer jag in i det då? Spam hoppa. Det är jump för att så du kommer kunna komma in då. Sitter ingen här. Jag visste inte att det är gömstället fanns. Bra, jag kan alla gömställen, okej? Okay? Jag kan alla gömställen, okej? Okay? Det var du som valde mappen. Du vet. Jag ska bara sätta mig ner lite. Och dricka kaffe. Alltså, bra, det finns jättemycket kaffe där uppe. Det är fyra stycken kvar. Nej, du kan, du kan gå in. Du kan gå in och börja tavla. Du kan gå in i varenda tavla. Nej, inte varje. Ja, men typ varje. Ja, nästan varje, det är jättemånga. Jag sitter och sprayar på mina väggar. Jag sitter i en tavla, kan jag vara sen. Här har jag någon. Ah. Har du någon att spraya? Ja. Jag sprayar också. Jag med. Nej, jag råkar ta bort mina spray. Hitta någon. Du får inte springa. Ta bort. Men vill skjuta på min vägg? Alltså, still! Vem? Vart är du? Han gick förbi! Jag ser han har springa! Jag vill på honom! Nej! Vad gör du? Kolla på mitt jämställe, guys! Alltså, jag hör någon som står typ bredvid mig. Kolla på mitt jämställe allihopa. Kolla, han gick precis där. Han gick, jag kan visa, han gick precis här. Ja, han gick precis här, guys. Jag satt här. Kolla, du är tiden. Hallå. Hallå, Agal, tiden är slut. Jaha, ja, men... Okej. Okay. Alla går ut ifrån sina... Eller... Hallå, gå, jag hejde i Bright Bomber med Icebreaker. Jag ska visa vad jag gömde mig. Ska vi köra med snitch? Jag vill köra Hydro snitch efter denna. Ja, det är det. Men hallå. Alla går utifrån huset på en och en bil som vi var då. Okej, ska jag visa vad du har? Jag tror jag vet vad han är. Alla går utifrån huset till framsidan. Ja. Okej, här, jag kommer till dig, vad är det? Jag kan visa vart jag satt. Jag, är du här? Hallå, jag är här. Jag ska visa var jag satt, hallå. Kom och kolla. Vart satt du nu? Följ efter Heide. Han satt sig. Ja, jag vet vart du satt. Ja, du kommer med, det fan är fast där. Men hallå, kom här. Du kommer med, det är när du behöver göra subba och likea så får du vara med. Det var här du såg att jag var. Kom. Jag satt här och dansa. Kom, jag satt där inne. Om du hoppar upp på kanten. Så kan du gå in där. Vad fan du måste ryka så här. Kolla. Jaha. Jag satt här inne och sprayade och dansa. Kom.
Jag kan visa vad jag sa. Kom, kom, kom. Skriv ditt F1 i chatten så kan jag adda dig. Men säg, säg, säg. Okej, kom. Jag tror jag vet vad du sa. Jag satt här. Kolla. Va? Ja, visst. Ah! Hade oss fria. Kom in här. Satt du här? Okej, då är det bara du kvar. Du är bara du kvar nu. Men sluta. Vi kan inte ha honom. Vi kan inte. Men är det inte typ... Här är det, vad vi gick på. Ja, han satt där. Jag sa till dig, gå bakom den där. Vänta, va? Ja, just det. Du gick här typ 10 gånger. Jag satt det här. Det är jätteenkelt, det där. Ja, en gången. Till. Oh. Akta, de pickaxar dig. Det här är jämlig om. Ja. Jag känner mig kränkt. Ja, men... Okej, okay, nu kör vi med snitch. Ja, men det är hydro snitch. Hydro snitch. Ska vi gå? Nu får du 20 minuter. Hej du, någon annan får leta. Hey, jag måste ha den, jag måste ha den. Hallå, kan jag få leta? Jag vill leta. Får jag leta? Kan jag få leta? Kan vi inte bara köpa någonting? Men kör hajde, snitch, det är roligare till dig. Hallå. Vänta, jag måste bara skriva in den. Men då har de inte. Det var Sam Carl som dörde. Bra, du pickaxade han också. Jag pickaxade han en gång och sen så pickaxade du honom två. Ja, för jag tänkte att han skulle få fullt HP när han respawnas sen. Man kan inte respawna. Jag måste veta det av den personen. Ni får chilla lite. Ja, inget av han. Jag skyddar dig med bandage. Ja, vi kastar massa bandage på honom. Vill du ha med bandage rider? Kom hit. Det går. Även på en kompis, han flaggar. Vänta här, kom. Hoppa om ett. Och kör, hoppa. Så, jag har skickat en till dig. Du får med. Hey, hörni, det var en som frågade om hon fick leta. Nathalie frågade om hon fick leta. Jag, snälla. Vad är ni om att leta? Snälla kan jag få leta. Eller vänta, kan vi köra Hide the Snitch? Hide the Snitch. Ja, men jag vet en Ikea-mapp som vi kan köpa. Men nej, för fan vad tror du. Nej, mycket, den är mycket bättre. Hila med bandage, annars pickaxar jag dig igen. Hallå. Vi kör hide and snitch. Alltså, om du hittar någon, då måste Dad säga vart någon annan sitter, förstår du? Ja, men är det en hamvapen? Ja, det är den här. Så gå och göm er allihopa. Alla går och gömmer sig. Man får inte döda mig. Ta bandage. Om du hittar någon, då har den... Kolla, om du hittar någon, då får den personen 10 sekunder på sig att säga vart någon annan är. Om nej, men det går inte, för att alla är i samma team. Nej, du letar inte. Jag vet. Du kan inte jag vet, det är det som är meningen. Så du får gå ner på dig. Det är det som är meningen, hallå. Nej. Att man ska kunna se vart någon annan är, det är det som är meningen, bra. Hej. Men det är ändå. Men jag tror inte han såg det här stället förut, eller? Så kan jag vet att ställe han inte såg. Kan ni få allvar sitta där? Varför ska alla sitta på så dåliga ställen? Hej, hörni. Är det någon som inte har subbat på min YouTube-kanal? Alla har subbat, bror. Alla har subbat. För jag behöver en sub till för att nå 40. Ja, vad har du gått upp så mycket? Ja, det är jättemånga som har subbat. Alla så, jag sa... Det är typ 10 personer. Nej, jag hade 26 i början på liven. Ja, och jag subbade. Ja, nu har jag subbat på detta ställe. Jag subbade också på dig. Det är bra. Men på mitt andra konto har jag typ 200 följare och jag tycker det är pissligt så jag köper det här kontot. Ja. Okej, den där måste jag ta upp, annars kan man hitta något enkelt. Hallå, hitta mig! När får jag börja leta? Kan jag hitta mig? Ja, jag tror det. Jag ska leta om 5 sekunder. Okej, 1, 2, 3. Ja, du får prata. Du är lite jämst. Ej, det här stället var ändå fett. Jag visste inte att detta fanns. Ni har inte gömt sig än. Jo, alla har gömt sig. Men Neo, jag såg han springa.
Ja, han, alltså ni är på samma ställe men han bara hoppar upp och ner, upp och ner. Men det har ju snitt, han får leta, du säger, räknar till 10. Eller han ska ha 10 sekunder på sig och döda någon, eller hitta någon. Hitta någon annan. Kolla, om du hittar någon, då ska den få 10 sekunder på sig att snitcha på den andra. På att någon annan. Någon annan. Ja, exakt. Och om alltså, du klarar... Man kan gå in i tavlor, okej? Okay? Ja. Du tänkte, man kan gå in i nästan alla tavlor. Ja, exakt. Så försök gå in i alla tavlor. Kolla bakom kylen i ja. Från kylen. Kolla över typ en... Där. Är kylen. Ja, bakom den. Nej, inte kylen där. Gå in där, det är tål där, ser du? Exakt där. Jag tänkte gömma mig där, men jag tänkte när man ser ut. Kylen där. Ja, exakt, det finns en kyl där. Ser du att det finns en kyl där? Ja. Där kan du faktiskt gå och kolla. Kyl. Det där är ung. Just det. Varför dödade du honom? Jag tänkte inte. Ja. Okej, men du får 10 sekunder på dig att säga vart någon är. Om du kan något. Men det går ju inte. Men jag menar, om han vet vart någon är. Ja, han spekter inte av mig! Varför måste han spekter inte av mig för? Okej, du måste... 1, 2, 4, 5, 6. Får man prata? Ja, det får du. Okej, dag och tisk. Just det, jag kan göra så bara, kolla. Alltså, jag kan göra så här. Ja, ingen gömmer sig på det där stället när han får se det. Alltså, jag kommer inte hitta någon, så jag är sen på att leta. Nej, men det är... Hallå, det finns typ en skrivare i ett rum. Kolla över den i en tavla. Det är en skrivare, då är det nära dig. Kolla, i övervåningen finns det flera tavlor. Där kan du gå igenom varenda. Ja, och sen så finns det ett rum med en skrivare. Där finns det, vad heter det? En. Ja, men hörni, nästa omgång så får, vet du, en som heter Emma leta. Ska hon ska gå med den där Nathalie, hon som letar först. Bra, kolla andra bokgrejen. Kan vi köpa boxfight? Ja, han hittar mig. Vänta. Kom och vara med. Okay, ja, du kan vara med. Det enda du behöver göra är att subba och likea. Likea stream. Man får låta dem gå. 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Då får jag leta. Ja, då får jag döda dig nu. Varför dödade du? Du får inte döda honom. Fan, jag kan ingenting. Sorry. Nej, vänta. Innan du säger något, kolla. När han har hittat mig, då får jag snitcha på någon annan. Och klara jag det för den snitcha. Jaha, okej. Så han får gå till ett nytt jobbställe. Hallå, räkna. Ja, jag räknar. Kan ni starta? 1, 2... Du får gå till ett nytt jobbställe. 6, 7... I denna. Är det någon där? Du dödar han också. Nej, du får inte döda mig. Nej. Jag ska gå och gömma mig, ska du följa efter Nathalie? Ja, jag gör det. Noob ska ni ta tid, ska du på sig leta? Eller... Jag räknar. 7, 8, 9, 10. Han är död. Okej, fan. Är den där? Jag hittade. Ja, det är säkert någon där. Fan, jag kommer inte ut. Vänta, chilla. Varför kan du gå längre in? Så. Är det någon här? Jag har ju gått minst 20 sekunder. Fan, hon dödade mig. Okej, vi kör om det här. Vi kör det här. Vi kör om det här. Det är exakt boxfight. Du kommer vara med så att du subbar likadant. Vi går in i Clicks boxfight. Vi kör boxfight. Vi går in i Clicks boxfight. Kan vi inte köra? Vänta. Clicks boxfight 4 mot 4.
Okej. Eller kan inte vi köra sändelse? Jag är jättebra bana på sändelse. Och jag... Hallå, 4 mot 4 klick, jag har en jättebra bana också här på sändelse. Så vi är 8 stycken. Han sa vi var i mitt lag. Jag kan vara lite om. Alla går in i mappen så kan vi bestämma dig där inne. Hörrni, ena laget kan väl vara vänta, in. Vänta, ingen starta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Varför startade du? Vem startade? Vem startade? Nej, jag själv. Det är så startat, vet du, för... Vänta. Ändå... Vi ska back to Abba. 21, 4. Ja, alltså, ja, jag kan det, men om hon sub, om han eller hon subbar, så vet du får hon vara med. Kan hon bara ända gate istället för att hålla på? Alla back to Abba. Men vi kör alla mot alla. Ja, vi kör mot alla. Jag lägger in. Jag lägger in en map. Jag har lagt in en boxfight. Bra, jag tog back to Abba. Ingen klickar, ingen klickar, vet du det, start nu. Nej, alla klickar man in. Alla klickar man in, jag kommer inte in. 1, 2, 3, 4, 5, 6, det ska vara 8 stycken. Chilla, jag kommer. Vem vi skulle vara 8 stycken, varför startade du? Bra, jag hann inte komma in när jag startade. Hörrni, det är alla mot alla. Det var rent då. Forre! Hörni, jag kommer snart. Nej, alltså jag känner dig, jag var ju fan här. Jag kommer pippa dig inte. Vad kommer jag döda? Jag bara sitter på dig i kraft och bara kommer jag vara free week. Free week. Varför kan du ta upp mig i den här? Okej, bra. Jag är tillbaka. Var är alla på? Det är en mot en. Ni glömmer på honom. Jag måste gå upp en sub till, snälla. Har någon i chatten som är inne? Som har subba. Alltså jag är inte så dum i huvudet som jag brukar vara. Kan du edita ändå? Varför har jag 6 spektators när jag bara har 2 kills? Och går de bara på höger, va? Ja!
1-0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 
Där är streamern tillbaka. I got in Lysa. Där bara. Hej. Ja, jag hör dig. Okej, men nu lägger nej, jag. Nej, nej, nej. Hallå? Hallå? Tja, tja! Hör du mig? Hör du dem, eller? Jävla bomba.
jävla åta. Look at this girl. Jag kommer. Ta den nu. Giva. Alltså jag vill nå en sub till alltså. Det är bara att du måste subba och like, eller subba och skriva ditt epic namn så får du vara. Hörrni, nästa omgång får ingen döda mig, för jag ska adda en person. Nu ska jag ha den personen. Är jag för bra, eller? Tack för 40 subs. Hon är ingen på dag av mig. Hon är på dag av mig, nu spelar jag inte stor roll. Lämna. Så. Kan du prova lite andra?
Vi... understreck. Game. Det var en som kollade på min stream förut. Är det några som pratar ens? Ja. Jag kan prata. Hallå, kan du köra sig en SS? Alltså, det beror på andra vill. Jag bor inte. Det skulle vara fett kul. Jag har ju jättebra bana. Det är så här många. Det är så här många. Det är så här många, de blir det extra. Jag addar dig om du subbar på mig och... subbar på mig. Ska jag sätta på den eller? Gör det. Jag ska bara adda den. Eller ska vi köra sniper versus run nu? Nej, kör bara sen. Jo. Ja. Jag tror det var ingen som backade av. Jag gjorde det. Ja, jag med. Mistryck. Understreck. A. Understreck. M. Understreck. I. Understreck.
Alla bara kör där. Så. Vad heter du då? Vem har du? Okej, en till gång av den. Oh, det är skitmånga. Fattar vad kul om vi skulle köra så här många på den där banan. Hej du, du måste... Ska jag köra den? Alltså det är 5 pers inne i min stream, jag vet inte vilka det är. Är det någon här som är inne på min stream? Jag? Eller alltså... Jag brukar spamma det här. Om inte det fanns inte så bara för det. Okej. Okay. Så. Vi ska köra den här. Hallå. Jag gör vårt party. För då kan de göra det här som vill vara med. Ska jag gå in i den här? Jag kommer inte kunna spela så mycket. Jag kommer spela typ en kvart till. Okej, oj, jag ska gå in. Alla gå in men inte starta. Starta inte. Men vänta, hallå. Vad är det vi kör? Nej. Vad är det för något? Sanchez! Okej, vem är Simon? Du! Antar jag väl är det? Eller kan jag börja? Jag kan den här mappen jättebra. Någon annan kan vara. Kör. Jag kan vara. Okej, det är så säger att han kan vara. Ställ dig där. Här. Ställ dig här. Hallå? Okej, han är Simon. Jag hör dig. Okej, starta in ett antal. Eller har den andra kommit in? Ja, eller har du kommit in? Nej, det har inte. Okej, chilla. Vänta på honom. Vänta. Vänta! Han har kommit in. Så, ja. Så, nu kan du starta. Men jag är sämst på sämst. Jag vill bara kolla på. Okej, alla går ut dit. Alltså, okay, jag är... Sen står stilla den här. Okej, Simon says, ställ dig på varsitt block här. Jag tar den längst ut. Jag tar i mitten. Okej, Simon says, gå upp. Vad sa du? Samses gå ihop. Eller Samses gå ihop. Eller ställa sig på en... Ja, nära varandra bara så här. Ja. Nej, okej, inte... Inte samma block. Samses inte samma block. Okej, så. Samses hoppa. Bucka. Nej. Okej, vänta. Jag ska bara skjuta ett. Så. Och sen den andra också, vart är han? Du får bara ett skott till. Vänta, får jag stå kvar här sen? Awesome. Ja. Man har två chanser. Alla har två chanser. Okej, sen måste jag följa efter mig. Det är jag som är först. Gick ju in. Samses, ni har 10 sekunder på er att forma en led här vid den gröna strecket. Ställ dig där bakom. Okej, jag menar så här. Vänta, ska vi köra kod vem som kör snabbast? Alltså att ni ska ställa er så här. Jaha, i rad. Ja. Okej, okay, ja, så när jag skjuter, då ska ni göra den här banan. Och den som klarar den först, då kommer ni hitåt. Vänta! Man ska dritt fel att trappa.
Ja, den, men den som förlorar kommer bli skjuten en gång. Okej. Nej, Samusas, när jag skjuter, Samusas, när jag gör en emot, kör ni. Jag kommer in i flora. Hur du får! Aj, jäklar vilket karatehopp han la i mitt ansikte. Okej, vi har detta. Det är tre. Fan. Är det tre? Va? Jag var inte sist. Varför du... Va? Jag vill inte att du ska dö så. Samusas följ efter mig. Nej! Alla på HP. Vilken katastrof. Samusas välj en färg. Samusas välj en färg. Alltså jag tar ju min originala färg så varför inte. Oh, alltså om jag tar upp ballongen grön då är det typ ni två döda. Och om jag tar upp ballongen röd då är det typ... Nej! Så välj en vars... Sen hallå, så väljer hallå! Vars. Hallå gröna! Vi två här ihop nu, okej? Okay? Okej. Okay. Kom igen, vi vinner det här, vi är bäst så här. Fan. Kan ni inte ta bra, det där... Okej, okay. Ska vi inte köra bara så här? Nej, vem av oss? Båda va? Båda? Eller kan vi inte bara bli taggade? Ja, det var den här med. Okej. Simon says. Följ efter mig. Hallå kompis, vi leder ändå. Vi lever ändå kompis. Vi är alltid Simon says. Hallå Simon says. Vänta, pickaxe inte någon på några. Simon says, ni har 10 sekunder på er att forma led här. In! Okej då. Okej, Simon says, du börjar. Du ska, Simon says, du ska pickaxa en boll och träffa mitten där. Men det är lite svårt ändå faktiskt. Nej. Du har två chanser, kör igen, kör igen. Simon says, kör igen. Grabbar, ni kan ta någon annan gång. Nej, bra. Okej, Simon says, alltså det är bara... Okej, Simon says, nu får du köra. Jag ska skjuta på de där bollarna för att de ska ju spåna, men... Okej, okay, Simon says, kör på dem som... Simon says, du har full chans, kör. Träffa crapen nu så att den vill spånas, kom. Okej, okay, jag får skjuta den så att den vill spånas. Okej, okay, Simon says, din tur. Hallå kompis, kom till mig. Ja, bra. Chilla. Men mamma, jag kommer snart, okej? Bra kompis! Hörrni, jag ska dra. Hallå, okej, är det? Ah, okay. Grabbar, jag har hittat en ny kompis här. Samses, din tur. Men hörrni, vem har inte kört? Jag ska dra. Samses, din tur. Jag ska dra, hörrni. Vilka exan har ni? Nej! Nej, ska du inte dra? Jag kan... Skojar! Okej, jag kan stanna en liten stund till då. Ja, tack. Nej. Alltså, jag är ändå död. Ska vi ändå så att han får vara med, eller? Men ska vi... Men hur ska vi göra? Eller ska vi köra bara snabbt? Kör, de som missar då på en gång. Ja, kör. Sen ska jag bara peka också. Men mamma, vi har ju redan kört en gång. Ja, sen ska jag inte. Ja, så alltså jag träffar alltid first try och ni... Ja! Vill ni se när jag fick extra den? Du kommer ju missa. Nej. Bra, vad var det du sa? Okej, Simon says den... Ja, men jag kommer missa. Ja, okej. Simon says din... Ja, nej! Men hallå, har inte jag redan kört? Hej, bara... Nu får du väl räcka! Men va? Ja, men kör. Men vänta, vad gjorde jag? Men jag ska ju skicka andra. Okej, Simon says, ni två följ efter mig. Förlåt. Men de kommer ta... Någon av dem kommer dö. Men vad ska jag äta?
Ber, du kommer inte vara med nästa gång. Samtidigt ställ efter mig. Men jag vet inte, jag sköt bara. Samusens default tar den där bollen, men vi ska fightas. Okej, okay, när jag skjuter så kör jag. Ja, jag gillar med Samus. Men bra, jag... Så, bra. It's really new. Okej, okay, så nu dog alla. Nu kan jag respawna så. Det är bättre. Vi kan sluta. Nu kan han vara med. Hörni. Jag säger en sak. Vadå? Jag har 42 subs nu. Grattis. Okej, okay, Samus är så stilla där. Samus är så stilla där. Eller vill du vara sen? Nej, jag vet inte. Du kanske jag kör, kör. Du kan vara. Samus är stilles. Vem är det här? Nej, chilla. Samus är stilla på mig här. Låt han komma in, så. Okej, han kan se. Samus, se din favoritplats. Okej, gå förbi. Samus, se din dans, favoritplats. Jag har din favoritdans. Samus, kör bara någon. Okej, gå förbi. Det är Samus, dansa. Det är Samus, inte. Hej, var det bara en Xbox-kontroll? Ja. Men du, nej, ställa, vad är det? Du kan gå förbi. Okej. Okej, Samus, jag ska. Vem är det här? Är det här Modus? Ja. Du vill inte gå förbi. Jag gör om 10 minuter. Okej, Samus, jag ska dansa. Okej, Samus, jag ska. Sen så alla ställer sig på de svarta. Ja. Okej, dansa. Jag kommer skjuta dig. Vansta. Skoj. Okej, Samus S hoppa. Samus S ducka. Hoppa. Det är bra, hur kan vi få? Du borde titta. Nej, det är ändå rätt så många. Okej. Okej. Samma sätt följ efter mig. Samma sätt ställer bakom varsin snaggubbe. Jag kommer inte titta. Är ni klara? Ja. Okej. Jag ser ingen nu, så ni borde vara klara. Det är Samus S. Jag kommer skjuta på en snabb gubbe. Och om det står någon där så är det väldigt creepy. Säg inte att... Jag vet att någon har tagit på kanterna sådär. Ta det! Fan. Jag vet inte vart det var. Bra! Vad fan? Du ska ju skjuta mig en gång.
Varför blir det alltid dig? På ballongen jag blev med dig. Och sen... Du skjuter mig en gång. Sista. En gång. Ja, vad ska jag göra nu? Okay. Jag ställer mig bara här. Sen ses du. Sen ses bara du. Ska alla andra stå still? Ta en sån där. Sen ses ta en sån där. Sen ses nu är det din tur. Du ska skjuta på en sån där. Jag svär om någon blir skjuta. Du ska skjuta på en sån där. Du ska skjuta på en sån där. Jag okej, jag vet det. Jag skjuter på din egna. Var det här min egna? Okej, jag skjuter dem. Den där tar jag. Det är en där. Okej. Tagga han en gång. Chilla, han är redan taggad tror jag. Utan han får pickaxe. En pickaxe. Sen ska jag droppa dig. Okej. Samuses, alltså där som talat var. Okej, Samuses, är det två stycken frivilliga? Det kan vara något bra, det kan vara något dåligt. Två stycken frivilliga. Den som är frivillig ställ dig precis. Det kan vara något dåligt, det kan vara något bra. Okej, är du frivillig? Ja. Nej, jag är frivillig. Samuses, två av er måste... En kill! Okej, Samuses, vi har en frivillig här. Samuses, du kom. Samuses, alla står still där ner. Du ska gå med. Du. Ja. Nej. Ska jag gå? Samuses, det här var faktiskt någonting som... Ja, du vet själv. Men jag ska inte gå. Jo. Men han sa att jag inte skulle. Ska jag gå? Jo, kom. Samuses, kom du också. Kom du också. Ej, han tog vapnet! Ja, bara han inte dödade. Det här du vet om det är bra eller dåligt, så droppa den. Ska jag ta den? Ja, precis. Det känns som att du kan gå och ställa med de andra. Han sitter med kroppen, han kan skjuta någon. Han sköt någon. Anonymous. Vem var det? Jag är här borta, hos mig. Samuelsen, skrappa den där, du. Ska vi försöka döda honom, eller? Okej, han sköt honom, chilla, vart är han? Här, ska du ha sagt jag? Hej du! Samuelsen, droppa dina crossbow. Droppa dem då? Han har inte droppat den. Ska jag ha här i crossbow? Ska du ha den här? Du kan hålla den. Han tog den. Droppa den här i crossbow. Oj, pickaxe! Han tog shaggen. Nu vill jag ha två frivilliga igen. Ja. Okej, inte du. En annan kanske? Okej. Okay. Bara modus, eller? Det kan vara något bra, det kan vara något dåligt. Okej, okay, Samuses, bara modus följer efter mig. Alla andra skit. Det kommer säkert vara något bra. Samuses, du ska hoppa ner där då. Han dog. Ja. Okej, det var något dåligt. Efter det här får du vara Samuses. Jag vill bara slå så här. Jag? Så att du kan vara. Om du vill. Alltså jag måste ju dra snart, men... Jag får okay, se. Okej, men du... Bra, Samuses. Ni två kilo. Jag måste tänka. Vad finns det för bra med? Okej, Samuses. Samuses följer efter mig här. Men du lämnade du allt? Nej, jag är kvar. Okej. Okay. Samuses, ta en washing timer. Jag trycker inte på den.
Okej. Okay. Ni ska starta när jag blåser i den här battlecard. Okay. Och sen ska ni stoppa den på 37 sekunder. Jag vill göra alltid så. Ja, bror. Klassiken. 37 sekunder. Ja. Okej. Tjena. Tjena, bror. Vad stoppar du den på? Vad stannar han den på? Jag vet inte. Är det här 37? Det är 39. Det är snart klart. Ja, just det, han har kylt. Okej, Sammy, sen ska ha varsin impuls. Vart är han? Det ska ta alla impulser. Men du, jag måste dra efter jag har kört klart den här. Okej. Sammy, sen ni ska impulsa er i mitten där. Vad sa du? Ey, kom efter mig, allihopa. Kom efter mig allihopa. Kom. Ha, impulsen. Jag sa kom. Åh, vad sa du som sist? Bra, om du inte droppar din impuls, jag svär på lite. Ja, jag har lyssnat lite. Nu fick jag jättelite. Okej, du lyssnade inte. Va? Han sköt på mig, det var därför. Okej, skjut mig. Jag ska ha dem tre. Vi kör tävling med honom. Han ska dö. Nej, jag ska bara trycka och kolla på. Vi tre ska köra. Vi behöver en som vinner. Åh, jag vann. Okej, du. Ja, bra. Ja, jag måste dra. Hittade på tiden. Vem ska vara efter det här? Jag skjuter bara alla. Jag ska dra. De tittar på tiden. Hej då, Freeman.